Nu är vi tillbaka i köket där de sex finalisterna precis har fått se råvarukorgen som de ska tävla med imorgon i årets kock 2012. Och det var ju lite blandade reaktioner. Du hörde väl och såg och... Ja, absolut. Och jag har ju pratat med dem efteråt nu när de fick smälta det. Och jag tror det tog någon minut eller två för dem att riktigt fatta egentligen vad uppgiften var. Att de verkligen ska servera 28 tallrikar samtidigt, varav 14 ska vara kalla, 14 varma. Det är tufft. Men... Ja, vissa var ju väldigt glada och vissa var ju mindre glada, kan man säga. Enkelt förklarat. Ja. Du sitter med i tävlingsledningen, tar fram råvaran varje år. Varför valde ni just denna råvaran i år? Vi ville ha någonting från havet och jag tycker, eller som vi har diskuterat, så är hummer någonting som känns väldigt festligt. Men också faktiskt lite bortglömt senaste åren i tävlingssammanhang. Och för oss är det otroligt viktigt att se att en finalist i årets kock idag 2012 ska kunna hantera en sån här typ av råvara. Mm. Och framförallt kunna servera den både varm och kall. För det är en väldigt fin, bra råvara, men den kräver verkligen ett handlag för att kunna tillreda. Presentera på rätt sätt. Mm. Vad förväntar du dig att finalisterna kommer fram med imorgon? Jag hoppas jag får se någonting som känns lite nytt och modernt och att de verkligen vågar ta ut svängarna och vågar kanske vara ganska enkla i sina presentationer och att verkligen jobba med smaken. För att, ja, det vet ju ni, men en hummer är ju fantastiskt gott om den är rätt tillagad, men kan vara ganska mediokert om den är fel tillagad. Så jag tror att svårigheten ligger där. Och sen får ihop det samtidigt såklart. De ska göra 28 tallrikar då på 3 timmar. Ja. Och samtidigt laga den andra rätten som ska svära 14 tallrikar. Det som faktiskt är och som vi har gett dem som en bonus är att vi har gett dem en extra halvtimme till det här. Så att de kommer att få börja en halvtimme tidigare. Så att de kommer få totalt 3,5 timme på sig. Vilket vi känner kanske rättvist. Och då ger vi dem någonting eftersom vi kräver någonting kanske utöver det vanliga av dem också. Mm. Ja, för det måste man ju poängtera att om de drar över tiden och de inte lämnar in sina tallrikar till så får de ju betydande poängavdrag då. Ja, stämmer. Och det är ju inte bra när man tävlar i mål. Det är inte bra och det är ju från alltså sekund 1 över tävlingstid så börjar det dras minuspoäng. Och det är totalt 1 minuspoäng per domare per minut. Så att drar man över 2-3 minuter då är det otroligt svårt att hämta igen det på. Precis, på det man har kvar. Det är många som kanske inte riktigt vet exakt hur tävlingen fungerar, men det är ju en del där de har fått en given råvara. Och i år så fick de en biffstock från Gotland. De fick en hel biffstock. Hur tänker ni där? Vad ser ni att man ska få fram av den råvaran? Vi valde att välja en biffstock på ben med svål, allting kvar. Just för att visa också att det är så faktiskt man får en biff till en modern restaurang idag. Eller som, på riktigt? Ja, på riktigt. Och att man faktiskt har möjligheten att använda sig av benen också för att kunna förstärka biffsmaken i eventuellt en sky eller en sås eller någonting. Och också ge dem möjligheten att visa att de verkligen kan hantera en sån här råvara. För det kommer ju finnas en metodgör imorgon som verkligen analyserar, dissekerar allt de gör. Mm. Och visar man då på ett duktigt handlag så är det givetvis ett plus. Du sitter ju i juryn imorgon ju. Ja. Vad kommer du speciellt titta på? Vad är det viktigaste för dig när du får tallriken framför dig? För mig så är såklart huvudråvaran är otroligt viktig. Hur den är tillagad, hur den är presenterad. Jag vill också se en kreativitet, att man har gjort någonting, att man har vågat ta ut svängarna. Sen blir det såklart fri tolkning. Jag lägger ingen värdering i vilka av grönsakerna eller resterande tillbehör man har valt. Men det viktigaste är att det ska såklart se aptitligt ut, att det känns modernt, att det känns verkligen 2012, att det är nytänkande. Och sen att det framförallt smakar fantastiskt. Det är det absolut viktigaste. Det ska bli spännande imorgon, måste jag säga. Absolut, absolut. Tävlingen startar 9.00, livesändning. Vi kommer vara där. Marcus sitter i juryn. Vi jobbar framför kameran och vi hoppas att vi ses då. Tack så länge. Ha det gott. Tack, hej.